Hej! Välkomna till ett avsnitt på Hemliga stugan. Tänkte vi skulle gå och titta lite vad som hänt här utanför. Wee! Det är någonting nytt. Okej. Du får springa fritt här. Och vad gör du här, King Kong? Det är bra att beskydda det här som inte gör någonting. Ja, måste man göra själv ibland, va? Ja, vi går ut. Lilla village. Döda lite spider. Så ni ser här. We got something new. Woof woof! Eller? Dogface! Det är rätt likt, faktiskt, måste jag säga. Jag har inte funderat riktigt på hur jag ska göra gången dit än. Men just nu är det här lite annat som ni hör. Om ni lyssnar riktigt noga. Där hör ni. Jag har någonting här på baksidan. Lot of dogs! Ser ni? Fullt med hundar. Vi har så vi kan breeda. Och vi kan märka dem med våra färger. Så en liten hundgård, eller hundfarm man ska kalla det, faktiskt. Inte illa, va? Det som är lite synd är att hundar följer efter. Jag skulle helst vilja att de kunde gå runt så här, men det går ju inte, för då följer jag mig vart jag än ska. Så det är en liten nackdel, måste jag säga, faktiskt. Att de alltid måste följa efter. För det vore ju nice om de bara gick runt och så här. För då kommer även ha dem att de går runt i huset. Men nej, man måste sätta dem still. Annars följer dem vart än du än ska. Och ni ser här. Längst där borta är någonting som sticker upp. Ser ni? Säg som att ta en titt. Wee! Jag har ju länge planerat att bygga upp någonting här bakom bron som jag byggde för länge sedan. Till slut har det hänt något. Vad säger ni? A castle! Den är inte helt klar ännu. Under uppbyggnad fortfarande. Om man säger så. Sen är det inte riktigt, alltså det där ser ut som ett face, front om en ansikte eller typ något sådär. Alltså att jag är inte riktigt nöjd med den där glaset. Men annars tycker jag ser hyfsat okej ut. Kanske att jag vill höja de här ett steg så att det inte ligger där. Vi får se. Annars tycker jag ser rätt så nice ut. Sen ska jag göra om lite grann där uppe på toppen så det verkligen ser ut som ett slott. Vi går in. Och här är borggården. Som sagt, jag har inte byggt någonting här i mitten ännu. Det kommer bli lite grejer. Som sagt, det är bara under uppbyggnad. Sen har vi här på sidorna har vi så vi kan gå upp. Olika våningar. Så här. Snyggt, va? Och den vägen går runt hela. Man kan se så här. Inte illa, va? Får se vad jag hittar på här sen. Men jag ska bygga någonting här i mitten också. Det är absolut klart. Annars är jag rätt så nöjd med det här. Det ser bra ut från utsidan. För att hade jag lagt det även där med utsidan så hade det syns där ute. Det är inte lika snyggt. Så att ja. Och sen kommer den upp på översta. Och det är väl här jag ska fundera på att lägga antingen någon till här så att det blir lite snyggt. Jag har ingen som på mig. Nej. Annars är jag rätt så nöjd. Faktiskt. Så. Det ser snyggt ut så här från sidan också. Kolla.
Not bad at all, eller hur? Så. Vänder pörlan här ner. Som ni ser, jag har byggt upp en stor... för att få upp, alltså lagt, vad ska jag säga, jorden så att den ligger i höjd med där. Så att här kommer jag börja terraforma lite så att det ser mer naturligt än vad det är så här, för det här är inte jättesnyggt. Så här kommer jag få terraforma lite. Antingen så fyller jag på med vatten runt hela, eller så gör jag så att det blir jord runt hela. Eller hur? Det är så snyggt så här på baksidan också. Nu saknas det. Det är en grej som... det är inte helt klart det här. Jag ska visa. Jag har en grej som ska upp här på de här. Även här på sidan. Saknas det. En grej mellan de där. Jag ska visa på framsidan hur det ser ut. Så. Lite långt. Ja. Som ni ser. Det här. Pelan. Ska in mellan på alla om där sen. Så det blir jäkligt snyggt. Måste jag säga. Som jag gjort här. Så den, det har jag kvar att göra. Grejen var att jag var tvungen att terraforma upp. Så att jorden kom upp här. Så här. Ska jag visa. Den där. Och då har jag inte hunnit göra det. För jag kommer nog behöva göra mer också. Terraforma. Sen finns det någonting här. Jag ska visa. Oj! Ser undersidan. Och det här. Jag har egentligen det stora projektet. Jag ska inte avslöja nu vad det ska bli. Men det kommer bli någonting coolt här nere. Någonting jag inte gjort förut faktiskt. Jag hoppas kunna implementera det rätt bra här nere. Jag tror det kommer bli lyckat när jag lägger in det. Så att, just nu har jag mest lagt på tid att rensa. Alltså tömma, för det var ju mycket jord och sten och grejer här. Jag måste kolla hur många lager till jag måste rensa. Det kanske är någon våning till. Ja, det är några våningar till jag måste komma ner. För att kunna göra det jag hade tänkt göra. Men här... Jag tänkte att det var en riktigt stor grej. Som sagt var. Så det kommer bli coolt. Så det håller jag på med. Oj. Så det är också lite nytt här. Annars är det inte så mycket nya grejer, va? Kan jag ändå pörla hela vägen dit. Twee, let's see. Var landar den? Snyggt! Jag brukar inte ändå pörla så ofta. Men det är ju extremt bekvämt. Jag har börjat, som ni ser, i ordning här. För jag ska bygga lite grejer här borta också. Sen gjorde jag liksom en lava... sjö som rinner ner. Så här måste jag också göra om lite så det ser lite snyggt ut. Nu ser det bara ut som en rak linje och det är inte jättesnyggt. Men jag tyckte det var bra det där med lava som rinner ner och bildar en stor sjö där. Så tanken här, jag ska leda så ska jag använda någonting här. Vad får ni se sen? Alltså det ser ju jäkligt coolt ända härifrån också. The castle. Jag tänkte jag ska lite banners och grejer till den också sen. Så det blir då jäkligt snyggt. Faktiskt. Jag ska bara komma på hur man gör just den. Jag har en exakt banner som jag skulle faktiskt vill göra som kommer passa bra det där. Men... ja, fråga om jag bara får till det bara, det är ju det. Så jag ska mixa lite med bannerserna. Och sen göra massa sådana som jag hade tänkt göra.
Så får vi se om vi ska göra någonting om det. Men det handlar om jag ska ha vatten eller inte. Då kommer jag behöva terraforma runt slottet lite. Jag är nog rätt så sugen på att göra så att det blir vatten runt på något sätt. Faktiskt. Och då blir det ju så att... Och sen frågar man får till det med en... Ja. För först har vi en bro här över så kallade river. Eller någonting man ska kalla det. Över, inte river utan mellan... ska man säga, klipporna. Så här kanske jag vill göra någon vattengrej. Med naturligt, man har en bro där som man måste gå över. Och sen tanken att kanske ha någonting vatten här också. Så att, tanken är att jag går över här för att annars är det vatten ut hela. Ja. Så det är också lite tankegång jag har. Så att, det är ett av mina projekt just nu. Så ja, säg till vad ni tycker. Har ni några bra idéer? Just nu är det ju jäkla bra mobfarm. Här i mitten i alla fall. Come on, give me a fight. Många är de? They don't stand a chance. Ja. Come on, don't be a coward. Var den tog vägen? Aha. Jag tycker de borde se till att de inte ger upp så lätt. Aha. De spanade den där. Ja. Som jag säger, det är väldigt mörkt. Jag skulle kunna lägga ut några candles, men det är så farligt just nu. I can handle the mobs. Just nu. Så får jag se vad jag hittar på här i mitten. Eventuellt bygga till någonting stort. Ja, lite idéer. Eventuellt vill jag göra tornerna ännu större på sidorna. Just nu är de ju jämstora, vi kan visa. Här. Just nu är ju tornerna jämstora med resten. Så där vet jag inte om jag vill göra dem lite större faktiskt. Jag tror nästan det. Så att det stiger upp på alla fyra hörnerna ännu mer än vad det är på de andra. Så det är också en fundering jag har på. Oh. Gotcha. Kamsi, kamsi. Innan jag tar någon annan dörr. Yes. Så. Varför brinner inte du? Eller? Han borde ju brinna. Skumt. Som den där, han brinner i alla fall. Den där, men inte han. Den där brinner. Han är så här. Vad heter det? Han brinner också. Ja, nu börjar han brinna. Immun heter det! Immuna. Water! Can you shoot me underwater? Shit! Superbow! Skjuta mig under vattnet också. Nej, hippo. Survival. Ja. Jag tror det var det som var det som är mest nytt här just nu. Som jag håller på med.
Alltså kolla. Det är helt sjukt. De är som en familj. Eller? Hade vi inte en till här? Där var du! Jag sprang förbi dig. And you got a friend over there. Kolla! Alltså de är ju så många. Helt sjukt. Det spanas nog enormt det här. Got you. Got you. And I got you. Så. Mm. Right. För häst en gång, men ja. Jag tror inte det var någonting mer nytt här. Lite grann har det hänt här sen förra gången. Jag har lite projekt på gång. Jag tycker det har varit bra. Jag hade en fundering på att även fixa inte med katter, men de var lite svårare att få hit faktiskt än vad hundarna var. Så jag ska fixa lite med det. Det är inte omöjligt att få ta på katter hit, men det, ja, det krävs lite jobb. Om man säger så. Wee! Så det var en liten rundtur på vad som har hänt här just nu. Jag tror inte jag har gjort någonting mer nytt där uppe. Nej, det stämmer. Ja. Hoppas ni gillade slottet. Det ska bli kul sen när den blir klar. Så syns vi sen på nästa avsnitt. Ha det bra!